Și cu tot trătinii, eu vis să ia numai tot gofron derivat în Stephen Hulme at om f of x storhar f of x elica me n dividere x oprit til 2 so f prim de den som vi skal lete efter f prim elica me negativ 2 dividere med x oprit til 3 de den som vi leter efter. Ok. Jag ska göra om den här till x upphöjt till negativ 2. Nej. Det ska jag inte göra. Precis. Nej. Det blir svårare. Okej. Då gör vi. Så här har vi f prim x. Är lika med limes av enligt derivatens definition. Så har vi 1 dividerat med x är där med h och upphöjt till 2. Subtraherar med 1 dividerat med x och upphöjt till 2. Så dividerat med h. Det var för långt. Så. Och då fortsätter vi när h närmar sig 0. Har vi limes fortfarande. Vi ska expandera den här. Så 1 dividerat med x upphöjt till 2 är därmed 2. Hx är därmed h upphöjt till 2. Subtraherar med 1 dividerat med x upphöjt till 2. Dividera med h. När h närmar sig 0. Vad ska vi göra nu? Ska se till att vi får gemensamt nämnaren då limes. Som vi har x upphöjt till 2. Multiplicerar med x upphöjt till 2. Addar med 2. Hx. Addar med h upphöjt till 2. Så det betyder den här 1. Vi multiplicerar det med x upphöjt till 2. Och den andra 1 vi multiplicerar med x upphöjt till 2. Subtraherar med 2hx. Addera med h upphöjt till 2. Nej, addera med. Allting är addera, inte subtraherar. Dividera med h. När h närmar sig 0. Okej, vi fortsätter limes. Om jag ska få bort parentesen här, den här parentesen här. Och jag har negativ 1 före. Så ändras allting där. Så ser jag att den här blir 0. Så har jag negativ 2hx. Adderar med h upphöjt till 2. Dividerat med. Nej, nu har jag gjort fel. Jag måste se till fortfarande att min är i mitten där. Jag har fortfarande h där under. Och då har jag negativ 2hx. Subtraherar med h upphöjt till 2. Dividerat med x upphöjt till 2. Just nu kan jag gå tillbaka till originalet här nu då. Så har jag x upphöjt till. X adderar med h upphöjt till 2. Jag kan gå tillbaka till det. Det behövde egentligen att göra det. Men okej, okay. Men vi gör så på det sättet. Jag ska bara sudda lite här. Då så. Så om när h närmar sig 0. Om jag ska göra den här då. Det är lite så. Jag gör det lite saktare. Här är jag x upphöjt till 2. X är där med h upphöjt till 2. Om jag faktoriserar den. Så ser ni att det finns h till båda. Så är jag negativ h. Så får jag negativ 2x. Subtraherar med. Jag adderar med.
dividerat med x upphöjt till 2. Multiplicera med x plus h i parentes i kvadrat. Dividera med h. Vi har fortfarande h där. Det är fortfarande limes när h närmar sig 0. Division av bråk säger så här. Negativ h multiplicerar negativ 2x. Vad är det negativ? Det är positiv 2x. Aj. Den här är negativ. Är positiv nu. Förlåt där. Där. Det är för mycket att tänka. Nej, vi skulle ha den här. 2x. Vad är det med h? Dividerat med x upphöjt till 2. Subtraherar, multiplicerar med x och därmed h i parentes i kvadrat. Multiplicerar med, det finns 1 där, så jag ska göra 1. Och sen byter vi platsen, inverse heter det. Så får vi den och den. När h närmar sig 0. Det blir 1 då, så får vi egentligen den här nu. Negativ 2x. Subtraherar med h, dividerat med x upphöjt till 2. Sen har vi x, adderar med h i kvadrat. Limes h, när h närmar sig 0. Nu, om vi sätter in nollarna där nu då, så har vi negativ 2x. Det här är 0 nu, och det här är 0. Så har vi x upphöjt till 4. Alltså x upphöjt till 2 där och sen x upphöjt till 2 där blir x upphöjt till 4. Om vi dividerar den så får vi negativ 2 dividerat med x upphöjt till 3. Är det den som vi skulle få? Ja just det, där skulle vi få. Det var jättekonstigt, det är jättekrångligt. Titta här, om vi gör bara f' på den här. Jag skulle göra så här. F av x är lika med 1 dividerat med x upphöjt till 2. Då får jag x upphöjt till negativ 2. Så f' av den egentligen är negativ 2. Multiplicerar med x upphöjt till negativ 2. Sätter jag med 1. Så får vi negativ 2. Multiplicerar med x upphöjt till negativ 3. Som motsvarar negativ 2 dividerat med x upphöjt till 3. Jag hoppas att. Jag hade negativ där. Ja, jag hade negativ där. Varför måste ni göra den här? De vill, särskilt vi lärarna tycker att i den här nivå, sin nivå i er bok, att ni förstår hur man använder derivatans definition. Och det blir lättare för er att göra deriveringsregler.